Idag är Lukas bästa dag i livet, tror vi i alla fall. Vi hoppas det. Ja. Vi måste berätta det ändå. Ja. Vi spelar in ett avsnitt med Gabriel. Då säger Lukas, fan vad nice det är. Tänk att göra det här med sina riktiga polare. Gabriel lagade mat vid sjön och man hängde där och, och jag hade det trevligt. Toppen nu! Det vi ska göra idag i alla fall. Vi har sagt till Lukas att vi ska utmana våra följare på hans favoritspel på kontoret på PlayStation. Han är ju en sån supernörd igen, kanske inte, men han är ett riktigt geek. Han älskar ju att gamea. Ja, det gör han. Lightsaber och vad heter det andra bil? Ja, lightsaber och du ska alltså köra fotboll med Rocket League. Rocket League. Rocket League. Exakt. Det är ju populärt som fan, tror jag. Lukas sitter alltså på helgerna och nötar Rocket League med sina polare. Ibland kommer ju vi till kontoret måndagarna, så är det bash över hela kontoret och han och grabbarna drar dit och spelar på kontoret. Så han tror att idag är det en utmaning. Lukas favoritspel mot följarna. Men det blir det inte. Nej. För vi har hyrt en hel jävla biosalong på Bergakungen i Göteborg. Snacks, godis. Då hjälper oss koppla in tv-spelet. Och vi ska bara game och ha det gött hela dagen. Det visste Lukas. Och det här är ju någonting han har liksom. Vi pratade i podden för kanske... Och då sa han att min bonusdröm är att ha en hel biosalong för mig själv. Han tror att han ska plocka dig, Edwin, här. Ja. Men alltså, här. Inte nita det alltså. Han tror att han ska plocka det här. Ja, Edwin, du bor ju här i närheten. Du brukar, eller Lukas kan hämta upp det här. Ah! Edwin bor här i närheten, så han, Lukas tror att han ska hämta upp Edwin här. Men när han kommer dit så skjuter vi han med hans lasersaber. Lasersaber, kör Rocket League rätt in i biosalongen. Kör upp två snacks i röven på honom och så har vi en dunderdag. Tjena, hör tjena. Tänk på här, ska jag du? Du får hoppa ut. Vi ska inte till kontoret. Vad ska vi göra då? Nej, kom nu. Ta med dina grejer och med dig, så drar vi. Va? Ja. Kom nu. Men vad fan, vi ska ju spela in på kontoret. Nej, kom här. Jag har en plan för dig. Vad ska ni göra nu? TV-spel eller? Ja, ta med dig och med dig. Ta med hela skiten. Hur mår du? Jag mår bra. Lite trött. Ska vi in här? Åh jävlar, ska vi göra det? Kom bra! Fattar du vad vi ska göra nu eller? Ja, jag fattar alla fan vad vi ska göra. Fattar inte det här då? Fan, har ni fixat det här? Jag har hyrt skiten. Vi ska spela i en salong eller? Ja, snacks, godis, hela skiten. Hela skiten. Va? Jag hyr mycket vi vill i salong. Eller får mycket vi vill, får köpa mycket vi vill. Du, vet du vad det sjuka är? Klockan 10 på morgonen. Ja, det sjuka är inte bara vi. Det är bara vi här, inte en chef. Ja, men fan. Jag tog med mig VR för att vi skulle spela på kontoret. Ja, jag frågade om det funkar. Vi kan det. Va? Vi lightsaber. Skojar du? Åh, jävlar, fan, vad är salongen? Han är lite ivrig. Du bara springer och kastar i grejerna. Har ni sett den? 1917? Nej. Jävla bra film. Det är fan en barndomsdröm. Spela tv-spel med så jävla stor band. Det är sjukt, va? Ja. Det är ju inte en käft. Jag har aldrig varit här när det inte är... Alltså, det är inte en käft här. Ja. Vi är utanför salongen. Du får inte gå in än, för vi måste fixa lite. Nu tar vi dina grejer. Varför får inte jag hänga med? Jäklar! Lukas grejer och han är ju fullsketen med spel. Full sket. Vi har en låda med popcorn. Nej, men vad är det? Gang Beast. Fan, Gang Beast. Han spelar mycket konstiga spel alltså. Jättemycket konstiga spel. Kolla, här popcorn hur mycket vi vill. Vi har redan fyllt upp lite. Chips, Pringles, samma sak. Fullt med godis. Alla filidukter, det älskar ju Lucky Luke. Eller vi allihopa älskar det. Det har vi laddat upp med en hel jäkla bytta. Sen finns det läsk. Vi har en hel biosalong för oss själva. Ah, fan vad sjukt. Själva, va? Tekniker sitter där uppe och är med på sån. Lucka står där ute, ja. Fan vad tid. Får jag komma in här eller? Fan vad tid. Får jag komma in och gamea? Du stänger av våra mobiltelefoner. Varför? Visa respekt. För de andra som sitter här inne. Det PlayStation känns himmelrike. Åh jävlar. Fy fan vad fett. Hur fett sitter det här ut här? Nej. Jävlar. Han finns. Du, vad fan? Jag funderar såhär på vart ska man sitta någonstans? Slå dig ner. Är det bäst? Nej, bara testa. Jag ska bara testa. Åh, jävlar! Ja, men det här är gett. Det är så jävla skönt att sitta här och spela. Det är ju så här, det är som en gamingstol. Ja. Yes! Jag spelar med mig själv. De får fan inte vara. Kolla nu, grabbar, kolla nu! Yes! Ja, det ska jag. Vill du ha dricka också? Ja. Vill ha chips? Ja. Men ska vi prova kod då? Åh, oh, jävlar, vilken service. Jävlar, vad nice här är det. Kan vi inte köra... Vad är det för spel? Gang Beast. Det är rätt kul faktiskt. Men ska vi köra lite nazi-zombies då? Ja. Det gör vi, va? Nazi-zombies? Ja, man ska döda nazi-zombies. Riktigt? Ja. Vad kostar det, Kalle? Det är helt sjukt. 12 och 7. Kostar det 12 000?
12,7. Kostar 13 000. 12,7. Ja, då är det fan inget samarbete där, kan jag säga. Det är roligt att Jonas äger ett PlayStation 4. Han kan sätta på kontroll. Jag köpte det en gång när jag var sjuk. Sen blev jag frisk direkt efter. Ja. Så det blev ju... Jag har inte spelat det sen. Vi ska döda som fucking zombies. Du jävlar! Ja! The final rise! Jag vill bara säga så här. Vi har ju ett samarbete med Fanta. Och det har vi här i. Men det är ju så här standard biokoppar. Nu kör vi bara mot varandra. Men mot dig och mig? Ja, vi kör mot varandra. Så jag ska, om jag ser en person ska jag skjuta den? Ja. I'm gonna destroy you! Fan, det här går ju inte. Jag är ju sämst på det här. Ja! Ja! Jävla roligt alltså. Ska vi testa något annat? Kanske... Ja, vi kör nazi. Nazi. Ena nazi. Because I'm telling you it's nazi. Nu! Yeah! Dränt! Men nu är ni i samma lag va? Och så ska ni köra emot zombiesarna då? Jag tror det va? Att det är olika steg. Vad klickar ni? Nu är det så här. Du knivar med dank då. Så. Jaha, jag kan stänga hänga. Kolla! Va? Det är ju fucking zombies bro! Jag är det! Kniva honom! Kalle! Vad är han? Han är bakom dig! Ser han dig? Där! Fuck! Kom igen! Vad är det du? Kalle springer runt. Nej, vi går dit! Vad är det för något? Jag har två här! Gå på bomben! Var det fel knapp? Två ja! Han jagade mig. Var är de? Vi får se var de kommer. Kalle kommer dö. Skjut av dem Lukas! Kalle kommer dö! Nej! Bleeding out! Jag ligger här! Vad fan gör jag? Jag var klämd! Jävla svajn! Han ska inte kunna knacka här. Jag rörde 15, Lukas rörde 61. I don't want to see any fucking dick move here. Hey, we're gonna get we're gonna just gonna do this. Fan, du vet vad. Jag har gått det. Va? Där. Oj, jävlar! Så här ska man sitta varenda jävla helg på en salong. Det är jävligt gött. Bara sitta och käka popcorn, spela lite, ta en bärs. Ja, nu är det bra. Jag har ju blivit vrålstressad alltså. Vi klarar det, Kalle. Ja. Du, skydda mig nu. Nej! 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 Oj Kalle, vi var exakt lika många. 17 va? Vi kör FIFA nu. Jonas och Lukas mot mig. Det är ändå jävligt bra upplösning för att vara så stor skärm. Oh, bra bild. Ja men på riktigt, jag funderar fan på att hyra den någon gång. Med dina kompisar? Ja, med mina riktiga kompisar. Ja. Nej, så har jag aldrig sagt. Det här ska man göra någon av sina riktiga kompisar. Det har jag aldrig sagt. Då kör fan Jonas, vi kör Bayern München då. Jag tänkte fan, om vi inte kan köra Bayern München. Ja, Juventus och ni är Bayern München. Ja, det är jättebra. Är du bra för detta då? De här två är Cristiano Ronaldo against Robert Lewandowski. Well, Cristiano Ronaldo, he is known for... Saved his side, really, with that interception. Nu kör vi VR istället för jävla skitspel. Det här är inte bra Kalle. Nej, nu ska vi ta bort detta eller? Nej. Vi låter det vara kvar en stund. Ja. Igår skulle Lukas pranka oss med chili i hamburgaren. Vi prankar tillbaka nu så han får chili. Jag hyrde en biosalong och du sitter där fin. Det är en 12-åring. Jag tar det bara inte, jag tar det. Indirekt blir det liksom silly. Eftersom du åt silly, du har silly tarmen. Det här har jag chili i hans mugg. Snälla, nej! Ska du köra lightsaber nu?
Det var så han och Frida träffades. Det här är ju största anledningen till att vi gjorde hela det här. Att han ska köra en lightsaber på det här. Vet när Lukas är inne i sitt game, då finns det inget som stoppar honom. Då är det bara, då kör han på alltså. Ta någon riktigt svår jävel. Du ska slå i riktningen på lådan, Kalle. Jaha, vet jag förstår nu, jag fattar inte. Pilar, det är pilar. I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I'm stepping in, I get a couple weapons. You're turning to a gun, to a bitch when I'm ready. Han hittar mig nästan. Vad fett det var! En gång till, Jonas. Men du, ska jag trycka in det jag gör? Nej, det brukar jag. Nej, okej. Nej. Jävlar! Nej, vad gör du? Du missar dem. Nej, det kan jag inte göra. Kom här. Jävlar! Hallå! Där ska jag slå! Hallå! Det går inte. Kör på is istället. Nej, jag vill ha det här nu. Okay. Hallå. Nej, kör du. Hallå, nu kör du. Utanför spel. Du slår ju för tid. Backa lite, Jonas. Backa lite. Backa lite. Ja, där är jag. Det står ju utanför. Det är jag. Det är jag. Nu kör vi! Det här var skitsvårt! Det var jävla svårt! Nej, det är inte lågt! Jonas går närmare och närmare hela tiden. Fram, ja. Ja, svårt det var! Jag får köra något jag körde sist då, den som var lite snabbare. Alltså, hur ballar du den? Nu ballar du snart. Nu ballar du. Lukas, ja? Du satt ju alla. Ja. Kolla, 399 av 399. Ja, det var inte en jävel alltså. På expert. Jävlar! Men du, hur mycket har du övat? Varje jävla kväll. Nej. Men alltså, man lär sig rätt snabbt och man... Jag spelar ju mycket ett tag, men nu spelar jag aldrig längre. Hur jävla tråkigt den är så har vi inte den här salen längre än tills nu, så nu måste vi runda av. Du sa ju själv det, att det här är en barndomsdröm, och det, ja. För det sa du i podden också för något år sedan eller två. Ja, men det har varit helt fantastiskt. Alltså, att spela på en stor skärm, det är jävligt satisfying. Alltså, vi är ensamma på Bergakungen liksom. Zombie-spelet där, ja. Det var
Fan vad kul det var. Ja. Det är lite stressigt också. Och det är ju så jävla störande om man ska köra multiplayer hemma typ, så har man för liten skärm. Ja. Här har du ju, alltså även om du splittar den på 4 så har du jättestor skärm. Ja, men jag är jättetacksam. Det var väldigt snabbt av er att... Du får ta med mycket popcorn hem du vill. Ja, det är jättebra. Tumma upp det här avsnittet om ni också älskar bio, popcorn, tv-spel, umgänge med vänner. Lukas, jag vill göra ett outro bara. Han har redan druckit den. Ska du fisa? Han druckit den? Är det den? Ja. Vad har du gjort med den? Nej, men, säg inte det. Får se det i klippet. Nej, det är inget farligt alltså. Jag ville bara göra det som outro nu, men har du redan gjort det. Vadå? Vad var det i den? Har du fisit i koppen? Tack för det. Har du fisit i koppen? Vad har gjort i den? Vi syns i nästa avsnitt. Vad gjorde han i den? Fes han i den? Yeah.